Ja, hej och välkomna till Knegapubben allihopa. Och personen som håller låda ikväll, det är Felix Gravel. Tack. Kvällens arrangörer ikväll, det är CK Stockholm och Unga Byggare, Byggnads ungdomsorganisation. Vi hälsar även alla välkomna från Gräsrots TV som är med och följer oss ikväll. Och kvällens ämne lyder det nya arbetslivet. Och kväll gästar vi Mikael Nyberg. Välkommen. Tackar. Så jag känner dig som författare till kapitalet.se och det stora tågrånet framförallt. Men jag kan ju vifta med dem. Faller något som inte. Självfallet. Och men du har ju mycket erfarenhet vad gällande Aftonbladet då som skribent och debatt debattförfattare. Jag själv då, jag upplever ju dig och känner att du är mycket bevandrad i då detta ämne som handlar om manövrering, framförallt om arbetskraft, alltså hur vi, ja, vem tjänar på vem och hur och sådär. Och då bara, hur tycker du min beskrivning? Är jag någonstans nära sanningen lite grann i hur jag beskriver dig? Du får lova. Ja, nej, men det ligger väl ganska bra till där. Jag kan ju tillägga också att jag är en av redaktörerna för en partipolitiskt obunden socialistisk tidskrift som heter Klarté. Självklart, det är läxa för mig. Och anrik. Men det nya arbetslivet, vad säger det till dig då? Alltså, hur till skillnad från förr jobbar vi idag? Har det förändrats mycket? Lite? Lean production har vi hört talas om. Vad säger du? Historiskt sett då, det nya arbetslivet, eller som du själv skulle vilja säga då, management by stress, som en del kanske har fått höra emellanåt. Ja, alltså man skulle på något kunna kalla att prata om det nygamla arbetslivet. Om man läser ledarsidor och man läser akademiker, framtidsforskare och sådär, då får man intrycket av att vi nu liksom lever i en tid när den nya tekniken för oss in i ett arbetsliv där alla är kunskapsarbetare och rutinjobben försvinner bit för bit och så vidare. Men när man tittar på det närmare så är utvecklingen nere på golven är snarare tvärtom. Att de här enahanda rutinjobben som kännetecknade Fords bilfabrik då på, i början på 1900-talet breder ut sig snarare än minskar. Och det hänger samman då bland annat med det som du kallar för lean då, som ursprungligen är en produktionsmodell som utvecklades i Japan redan på 50-talet och där det då inte fanns några robotar eller några datorer ute på verkstadsgolven. Så det har ingenting med den nya tekniken att göra, utan det handlar om att man krossade de väldigt militanta fackföreningar som fanns i Japan efter andra världskriget. Då kunde man införa det här nya, nygamla produktionssättet. Som, jag kan dra det väldigt snabbt, vad det viktiga beståndsdelarna är där. Det första är någonting som kallas för just in time. Och det betyder att man avskaffar och minimerar lagerhållningen i alla led i produktionen. Det finns alltså inga buffertlager mellan underleverantörer, sammansättningsfabrik och återförsäljare. Och det här betyder att hela produktionskedjan från underleverantörer till sammansättningsfabriker, Torslanda, Göteborg till exempel, till återförsäljarna blir som ett enda långt, nu åker mikrofonen ner, enda långt löpande band. Därför att alla måste arbeta felfritt i den takt som hela kedjan håller. Förstår ni? Ja. Och det är samma press som man har på sig som om man står vid ett enskilt löpande band. Sen man får ett tryck på varje enskild arbetare att hålla takten.
Och det här trycket förstärker man med en annan grundprincip som är den planerade underbemanningen. Alltså man tilldelar inte enskilda avdelningar i företaget 100% av den arbetskraft och de resurser som behövs för att klara normal produktion. Utan man ger dem bara 90%. Och då skapar man ett slags permanent kristillstånd som på vanlig svenska helt enkelt tvingar folk att jobba skiten ur sig. Och att komma på nya sätt att rationalisera bort arbetskamrater, öka arbetstakten och så vidare. Och sen drar man in ytterligare resurser och på det sättet så kan man, har man kontinuerligt så kan man öka pressen på de som jobbar. Och det här är då ett system som fackligt aktiva bilarbetare i USA sammanfattar med begreppet management by stress. Och det är precis vad det handlar om. Oj, det var en ordentlig genomgång och det är verkligen vad jag vill påstå. Jag har själv stått på linan i Saab där vi jobbade efter en klocka och väldigt tydliga arbetsmoment. Vissa skruvar som skulle sättas på en väldigt typ tid. Och en erfarenhet som jag upplevde där var ju när kraschen 07 så var det ju många Saab-anställda som blev uppsagda, men det var ju betydligt flera däckor som redan hade gått då, men det var ju inget snack om det, utan de skulle ju första hand kanske flyttas till en annan arbetsplats, var jag tänkt. Det hände inte riktigt. Så ja, alltså vi behöver ju utveckla ämnet något mer management by stress när det kommer till att manövrera då människor på ett sånt sätt så att man får det mer vinst utav det. Hur ser du på byggbranschen i den frågan av, om man ska säga lean då, av de erfarenheter som du kanske kan se från olika andra branscher så att säga? Byggbranschen tror jag att både du och andra här vet mer om än jag. Så att, men en bransch som jag känner till då, för många år sedan så jobbade jag som en sån här modern flexibel arbetskraft på ett frukt- och grönsakslager, Årsta partihallar. Det var ett KF-ägt lager. Jobbade där i 14 år som först var jag på deltid och sen så var jag en sån här anställd med arbetstid vid behov, så att förman kunde ringa då och fråga om jag kunde komma ner, och när det var influensa och sådär så jobbade jag på när det var mycket att göra på julen och så vidare och så vidare. Men i alla fall, det är rätt intressant att jämföra lagerjobbet då med hur lagerjobbet ser ut idag. Då fick man en plockorder. Det står hur mycket, många lådor bananer man skulle ta, hur många lådor potatis, druvor, allt vad gäller frukt och grönt helt enkelt. Och då var det i hög grad en fråga om tankarbete. Alltså du måste, så fort du fick ordern i hand så måste du planera pallarna. Därför att om du bara gick efter listan, då hamnar du i situationen att plötsligt ska du lägga en låda med druvor i botten på pallen och på nästa pall, och sen så ska du ha 15 kilo tunga lådor med äpplen ovanpå det. Och det blir inte bra kan jag säga. Så att du måste planera pallen så att du får upp de där druvorna överst på den första pallen. Så den typen av tankarbete involverade då lagerjobbet. Plus att du måste kunna linen från början till slut till minsta böngrod och veta exakt var de finns någonstans. Ja. Annars så kommer du inte upp i något högt upp på ackordet. Det var ju individuellt ackord. Så att det var tankarbete, planering i väldigt hög utsträckning. Och massa knep man måste känna till. Man måste veta hur man snackar in sig hos truckföraren så han kunde hjälpa en. Man fick en stor order och sådana. Massa sådana knep. Idag så kan du finns till exempel på Arla i Sverige. Då har de ett system där lagerjobbarna går med ett headset på huvudet. Som talar om för dem exakt var de ska gå någonstans i varje ögonblick. Alltså, de talar inte ens om varje typ av varor, utan det är bara nummer. Mm. Så att du ska gå till hylla där och nummer så, och så ska du ta så många enheter, och så ska du bekräfta med din röst att du har tagit så många enheter, och sen ska du gå vidare.
Och då blir ju arbetaren en mänsklig robot. Och det som var mycket av tjusningen i lagerjobbet, att man kunde gå och slänga käft och sjunga och det där, det kan man inte göra längre, då blir det tilt i systemet. Va? Mm. Jag intervjuade folk, för en ny bok så har jag intervjuat folk på Amazons lager i Tyskland. Och då har de i princip samma system. De har inte headset, men de har en handdator då som talar om exakt var de ska gå någonstans och var de ska ta vägen. Och det här är ju då uppkopplat med GPS, så att basarna ser exakt var varje lagarbetare finns någonstans. Mm. Och står du still i 5 minuter och snackar med en kompis, så då kommer förman springande och undrar vad fan håller du på med. Så att det är ju och de har inga ackord. Det där är lite intressant, därför att ackordet är ju en metod för hetsning, alltså för att plocka ut så mycket som möjligt ur jobbaren. Men inom samtidigt så är det ju en slags från lagarbetarens synpunkt, så hade man ju ändå en viss, det fanns ett mått av kontroll i det här. Därför att du visste, du räknade varandra till fika, du räknade till lunchen och visste precis hur du låg till, hur många ton och många rader du hade gjort. Va? Och så visste jag, fan, nu ligger jag bra till, nu kan jag ta lugnt på eftermiddagen. Och du hade friheten att göra det, inom vissa gränser. Va? Och kom du för lågt så började förmännen hacka på dig. Men så länge du låg över garantilönens gräns, va, så var det lugnt. Va? Så du kunde bestämma i princip om du ville ligga på toppen av ackordet eller om du... Ja, skulle ta det lugnt för att spara kroppen och så. Idag så har de här som jobbar på Amazon, de vet inte. Det enda de vet är att de aldrig har gjort tillräckligt. Så det är en slags... Men basarna vet ju exakt hur de ligger till och vad de har gjort. Mm. Och så höjs kraven individuellt för dem. Men de vet inte. De vet aldrig om de har gjort tillräckligt. Så att därför, systemet är inte på det sättet genomskinligt som det var på den gamla traditionella typen av ackord. Mm. En kort fråga direkt därpå, för man kan säga vad man vill, men som jag själv upplever i byggbranschen så är nog ackordet något av de mest demokratiska sätten man kan faktiskt utföra ett arbete på, där man kan, som du förklarar väldigt bra där, demokratiskt och sådär. Hur skulle du själv se det i flera yrken eller byggbranschen? Är det ett väldigt demokratiskt verktyg, eller skulle man kalla det något annat? Ackordet alltså. Ja, alltså, jag tror inte att det är svårt att svara generellt på det där, utan det beror ju på situationen. Ta det här med konflikten med sopgubbarna. Va? Nu har inte de egentligen, ja, de hade ju ett system, ett poängsystem där liksom varje steg från när de parkerar sopbilen till soprummet, så har de räknat stegen och de har poäng för det och olika parametrar som då är poängsatt. Det är ett slags ackordsystem. Men samtidigt så hade de ett tak för hur mycket man kunde belasta, så att de fick inte gå över det här taket på vad det nu var, 36 000 kronor. Så att poängen fick inte, summan fick inte bli mer än 36 000 kronor. Det var en garanti för att de inte kunde lägga på dem hur mycket jobb som helst. Så att det där så det var bland annat, det var det som var en av de stora frågorna i den här sopkonflikten, att man med all rätt fruktade att de ville komma bort från det här systemet. Ja. Så att det där får man ju se. Sen är det klart att det finns med gruppackord och sådär, så har det ju med baksidor, att de som inte hänger med i gänget riskerar att råka illa ut och sådär. Så att, men det där får man ju väga för och emot. Va? Tittar man på en av de största och viktigaste strejkerna som har varit i svensk modern historia, då gruvarbetarstrejken 1969-70, så var det emot ackorden och MTM-systemet och allt sånt där, för att man ville ha fast månadslön, för att inte hetsas på det sättet. Va? Så det där tror jag att man måste bedöma från fall till fall och se, är det här en förbättring för arbetarkollektivet eller är det en försämring och så. Ja. Och då, jag drar gärna tillbaka ämnet till demokrati igen då. Om man skulle på något sätt se då en demokratisk lösning i det och lin, eller
management by stress, finns det någonstans där man kan göra den till en demokratisk lösning, eller är det, ja, vad tror du, är det någonstans man kan kompromissa eller är det strikt? Jag skulle vilja säga så här, att det finns en möjlighet, en potential i lean-systemet, precis som vid det löpande bandet, är att det är extremt sårbart för fackliga aktioner. Därför, det är liksom, sårbarheten är ju själva grunden i systemet. I och med att det är så skört och sårbart, så tvingas alla anstränga sig till yttersta för att det inte ska paja. För att gör du ett misstag, då får du hela servern av basar och på dig, va? Därför att vad fan, du stoppar bandet, va? Det är det man säger med när man liksom målar det japanska systemet som något paradis för arbetare, och säger, men titta, arbetarna, de har ju rätt att stoppa bandet. De har makten, de kan stoppa banden när de vill. Men det, i själva verket så är det här ett system för att hetsa jobbarna. Därför att stoppar man bandet, då kommer alltså ingenjörerna och kommer basarna och undrar, varför hänger du inte med här? Vad är det för fel? Vad är problemet liksom? Så att alla försöker undvika att vara den som stoppar bandet. Va? Men den andra sidan av saken är att om man som kollektiv snackar ihop sig, ja, då kan man stoppa produktionen. En liten arbetargrupp på Renault i Frankrike, en motorfabrik, mest invandrare, de strejkade för, nu är det väl bra många år sedan, de strejkade och lamslog hela Renaults produktion i Europa och även stora delar av Volvos produktion i Europa. Genom att de var bara ett par hundra stycken som strejkade. Så därför finns en oerhörd potential för arbetarkollektiv här. Och det vet företagen mycket väl. Va? Och det är därför de i åratal har drivit på kampanjer om att man måste inskränka strejkrätten. De säger uttryckligen att på grund av just-in-time-systemet så får strejken nu så oproportionellt stor verkan, och därför måste vi nu inskränka strejkrätten. Och där står vi idag. Ja. Ja, strejkrätten är ju väldigt aktuell, får vi väl ändå erkänna. Och då rakt på saken där lite grann, alltså vi står i ett läge där eventuellt den blir inskränkt till och med i Sverige, som är ganska historiskt om det går igenom. Så vad tror du, är det rätt väg att gå som man har gjort från regeringens sida? Nej. Nej, jag håller med. Nej, men vi har ju alltså ett läge där en hamn, som i min mening då, där man håller faktiskt på och faktiskt kanske hittar en lösning egentligen då. Men från ena sidan så säger man att nej, det är inte det som håller på att hända. Det är en hot och liksom man försämrar då liksom svensk ekonomi som brett och som litet, både på plats men även på det stora. Bör man lägga det mer lokalt, den demokratiska funktionerna som finns nu då, alltså i dagsläget så är det ju fullt riktigt som man faktiskt kan göra då i hamnen tills man kommer till en lösning, eller ska vi dra oss till en plats där man har mer övergripande system över strejken så att säga? Ja, så de här inskränkningarna av strejkrätten har vi redan sett i det här industriavtalet, va? Och det enda fackförbund nu som verkar vara positivt inställt till de här senaste framstötarna, det är ju Metall, och de har ju också varit drivande för industriavtalet, va? Och där är ju alltså den linje man driver, det är ju att man ska liksom, lever kvar i den gamla samförståndsmodellen i ett läge där företagen, storföretagen för länge sedan har övergett den politiken, därför att de inte känner att de längre är tvungna att göra några eftergifter, så de är på fullskalig offensiv. Och vad Metall och regeringen och så gör är att man försöker på något sätt men fortsätt att förhandla med oss, men fortsätt att samarbeta med oss, och för att kunna fortsätta ha den positionen, som är man beredd att sälja ut både det ena och det andra. Och det där tror jag är en väldigt farlig linje, därför att vi är ju i en situation där
man på många sätt i områden i arbetslivet är tillbaks i lägen som vi hade vid förra sekelskiftet. Ta taxibranschen där ju 8-timmarsdagen är avskaffad, den finns inte kvar. Det som arbetarrörelsen då, var den stora frågan när arbetarrörelsen bröt fram var ju 8-timmarsdagen. Den finns inte kvar i taxibranschen. Jobbar 11-12 timmar om dagen, 6 dagar i veckan. Mm. Ta menar, daglönarna som skulle stå med mössan i hand för att få jobb liksom, hos patronerna. Det är också är tillbaka som timmis. Var sjätte anställd i Sverige idag är anställd då på såna här korta kontrakt av olika slag. Och man har inte mössan i hand, men nu sover man med mobilen in till kudden för att ifall förman ringer och säger att du ska upp och jobba 6 imorgon. Mm. Så att i det läget så är man ju om man nu ska vända den här situationen så då är man ju på många sätt tvungen att återuppta och i ny form kampmetoder som man hade i förra sekelskiftet. Och gör man inte det så kommer bara den här gradvisa försämringen och fortsätter. Ja, det var verkligen det jag ville komma in på också. Just det här med sms-anställningar. Mm. Skulle du påstå att det är en del i lean-sättet som man ja, skulle vilja utveckla det lite kort? Jo, det där är ju väldigt, det är jättebra att du tar upp det. Därför att, om vi nu går tillbaka till det jag berättade om det här med lean med just in time och planerad underbemanning, då får man ett sånt här slags permanent kristillstånd. Och vad händer då om du plötsligt får tekniska problem? Eller vad händer om det plötsligt blir svängningar i efterfrågan? Då måste man ha en buffert. Och den bufferten består av att man har vid sidan om de här reguljära anställda på fabrikerna så behöver man ett stort antal anställda, eller flexibel, så kallad flexibel arbetskraft. I Japan så räknar man med att en tredjedel har varit fast anställda i de här stora Toyota och så. Och två tredjedelar då, antingen i olika småföretag, men många har då varit säsongsanställda och tillfälligt anställda och fått hoppa in då för att klara de här topparna i produktionen. Så att ett annat sätt är att man har mycket övertid. Va? Så att övertid, alltså rörliga arbetstider, oreglerade arbetstider, det är det ena som behövs för att det här smidigt ska fungera. Och det andra är att man har mycket sådana här löshästar då, som man kan kalla in då, för bemanningsbolag eller timmisar då, och så vidare. Va? För att det ska funka. Så att det där, och det här har också varit medveten politik från... Det finns ju i en sån här samarbetsorganisation för de främsta företagsledarna i Europa som heter European Roundtable som har samarbetat mycket intimt med EU-kommissionen i Bryssel. Och de har länge drivit en medveten politik för att skapa en sån här förslummad låglönesektor runt omkring de här största exportföretagen. Därför att det då gynnar, det är av intresse då för de här stora företagen. Därför att, ja, som jag förklarade. Mm. Ja. Och då tänkte jag gå in lite grann på det här med hälsa och säkerhet på jobbet. Och lite grann i detta då, det finns ju vissa säkerhetsaspekter som kanske ganska enkelt kan bli kanske bättre genom lean. Men vi är ju människor och vi har ju flera sidor av vår hälsa, inte bara den praktiska och fysiska hälsan utan även den psykiska hälsan. Och den psykiska hälsan då, du får utveckla som du vill, vad gäller praktisk, fysisk eller psykisk. Men hälsan som helhet i samband med lean, ja, vad tror du, är det en bra sätt tillsammans? Jag läste en beskrivning av en forskare i USA som alltså, i grunden var väldigt positiv till lean. Va? Men hon berättar ju då, när de här japanska bilfabrikerna, företagen etableras i USA, så då la man inte fabrikerna i Detroit där det fanns fackligt erfaret folk och kunniga bilarbetare, utan man la det på landsbygden i södern istället. Så att om man sökte jobb där och hade erfarenhet av att jobba på bilfabrik så fick man inte jobbet.
Utan man skulle vara alltså helt grön så att företaget kunde liksom forma ändå efter sina önskemål. Men det var väldigt populärt för att det var ju toppmoderna fabriker och bättre betalt än många skitjobb då som fanns runt i trakten. Va? Men efter några år så visade det sig att man hade ju sån extremt uppdriven arbetstakt och så enahanda arbetsuppgifter så att folk fick ju, alltså det berättas till exempel om en kvinna som jobbar vid bandet som liksom, hon har ingen kontroll över sin arm när hon kommer tillbaks från jobbet. Va? Samma historia jag hört från Japan, alltså berättar från folk som jobbar på, jag tror det var en underleverantör till Toyota. Han kommer hem, han tappar glaset som han håller i handen. Va? Därför att det är så liksom, för det här systemet går ju ut på att man ska eliminera varenda liten mikropaus i produktionen. Så du ska alltså, man räknar ju sekunder per minut och idealet är ju att man jobbar 60 sekunder per minut. Det ska inte finnas något andrum någonstans. Det är ju liksom vad hela det här systemet går ut på, att pressa ur de här andrummen i produktionen. Och det är ju genomgående, det gäller ju inte bara tillverkningsindustrin utan det är ju, i grunden är det samma sak på sjukhusen. Där man också kör lean, va? Det är ju senaste modet, det är det de kör på Nya Karolinska. Den här så kallade värdebaserade vården, det är ju lean som man försöker införa då på sjukhusen. Och det intressanta tillsammans nu när man pratar lean och man pratar arbetshälsa men också arbetslivet. För i samhället så är vi ju människor och produktionen är ju till för oss i samhället. Men till vilken bekostnad när det är på vår hälsa då? Så ja, det är det som är intressant med konceptet lean. Vart balansen går. Det kanske inte går att utveckla mer, men vad tror du? Balansen, vart? Jag kan ju ta ett annat exempel från posten. Jag har en kompis som hon har jobbat på posten i väl 20 år någonting sånt där. Plötsligt när hon kom hem från arbetet så upptäckte hon att hon kunde liksom inte resa på lillfingret. Det var liksom låst. Även om hon försökte resa på det var bara satt så här. Och sen efter någon timme så liksom knakade det till och så reste det på sig. Och det var ju för att det hade med automatisering att göra därför att de här Postnord har ju då infört automatisk brevsortering. De har maskiner då som kan läsa av adressen och namnadress på breven. Det är ju artificiell intelligens. Och då kommer det brev upp till C5-format. Då kommer de färdiga till postkontoren. Färdigsorterade. Men sen har de ju större brev också. Och då gjorde de ju så att då sorterade de in de här småbreven bland de stora breven och så gick man ut och delade ut det här. Men då tyckte ju de här cheferna att det här var inte så bra för att det tog ju 20-30 minuter att sortera in de här färdigsorterade breven bland de andra breven. Så då bestämde de att nu skapar vi ett nytt flöde här. Och flöde det betyder då i de här management-termer, det är ju i princip löpande band vad det handlar om. Att allting ska flyta, det ska inte vara någon friktion någonstans. Va? Följaktligen så, ja men herregud, vi avskaffar den här sorteringen på postkontoren, det är väl genialt. Mm. Så de får de här, och det betyder för brevbärarna att istället för att hålla, de har en massa grejer att hålla reda på. Reklam och paket och sen hade de breven då som de hade i vänster hand. Men nu hade de två buntar med brev. En med C5 och en med stora brev. Och då blev det så att de fick man hålla de här färdigsorterade C5-breven fick man hålla mellan tummen och pekfingret. Men de här stora fick man fixera mot underarmen så här med hjälp av ringfingret. Och det är förklaring då till att när hon kom hem från jobbet så kunde hon inte få det här fingret att resa så länge. Man kan skratta åt det, men det är inte så kul va? Men det fanns ju mer i det här därför att då hade man tjänat 20-30 minuter då på att de inte sorterade de här C5-kuverten. Men när de skulle kom till portarna och skulle dela ut dem och hålla handen så här och du får en brevlåda som är trög och du dessutom har reklam i högerhanden så var det väldigt struligt att få upp att liksom hålla det här och sen dessutom få upp
brevinkastet och stoppa ner breven. Det blev väldigt knepigt, va? Så att i själva verket så förlorade de, alltså postutdelningen tog sammanlagt en timme längre tid än vad det var tidigare. Så netto så förlorade man 30-40 minuter på det här. Va? Så att det var ju liksom bara koko från höga chefernas sida. Men det här är ju liksom ett exempel på när ju längre beslutsfattande det kommer från golven, ju tokare blir det. Va? Och att i många fall så, det som vi nu, det är mycket tal om artificiell intelligens, men i själva verket så ser vi idag hur det sprider sig en slags systematisk dumhet över arbetsliv och produktion och sånt. Så, som inte har med enskilda misstag att göra, utan det ligger liksom i sagens natur. Va? Järnvägen är ett jättebra exempel på det. Det var tufft. Systematisk dumhet. Ja. Ja, men, ja. Mitt i prick. Men ja, nej, självklart. Jo, alltså, och vi behöver ju ändå kliva in på det lite grann, för det, vi är experter på att diskutera problem många gånger i fackföreningsrörelsen. Så jag tänker nu lite grann kliva in i andra delen, och det kommer handla lite mer om framförallt frågor också från publiken. Men också är det väldigt välkommet att diskutera ämne ihop med en lösning. Alltså vi försöker pussla ihop lite saker så att vi faktiskt nämner det, att de flesta problemen har ju alltid en lösning såklart. Det är bara att det är olika volymer såklart. Så vi kan börja klämma på om det är någon som vill ha en fråga till Mikael. Och nämna det att... ja, det handlar helt enkelt om vägen framåt. Och du får lov att inleda då på det. Vad tror du? Jag tror jag slutade så. var det någon som räckte upp handen här? Nej? Nej, men vägen framåt i alla fall. Och... då har vi ju olika demokratiska processer, såklart. Vi kan bland annat höra om när man har praktiska lösningar från golvet, som oftast är de smartaste lösningarna. Och sen så har vi ju andra lösningar där cheferna hittar på. Ja, det finns chefer som självklart har mycket erfarenhet också, så man ska inte fördöma det. Men var tror du, Mikael, vi hittar de bästa lösningarna i att hitta ett balanserat arbetsliv mellan management och hälsan då, så att säga? Ja. Ta järnvägen då, som jag har skrivit en bok om. Det är inte så att man ska romantisera hur det fungerade tidigare, men det fungerade i alla fall. Och det byggde i hög grad på att man lät de som var nere på banan göra sitt jobb efter de kunskaper som de hade. Det byggde ju på att om man nu tar banunderhållet, så hade man självständiga arbetslag som hade ansvar för en viss sträcka. Och de inspekterade själva rälsen, och hittade de en lös bult så skruvade de åt den. Hittade de en spricka i rälen, så om den inte var för djup, så kunde man slipa till skenan och sådär. Och det kunde de göra på eget bevåg. Idag så får de inte göra det om det inte finns en beställning. Och finns det ingen beställning, så då förblir den här bulten icke åtdragen och sprickan är kvar i rälsen. Och det här, man räknade för något år sedan med att cirka 300 växlar behövde bytas ut. Det var budgeterat för 30. Sen, och nu har man ju alltså då... man hade ju en statlig järnväg, man kan säga ett mått av planhushållning inom ramen för det kapitalistiska svenska samhället. Va? Det är inte en demokratiskt styrd planhushållning, utan på många sätt byråkratisk och så. Men det var inte det affärsmässiga som styrde verksamheten, va? Det är det viktiga. Va? Idag så går de på kurs, banarbetare, där de uttryckligen ska lära sig att gå från omvårdnad av järnvägen till
leverans enligt kontrakt. Och det är nog helt annat. Alltså från det funktionella till det vinstgivande affärsmässiga. Och det får då får effekter. I början, när det här utvecklingen började redan 1988. Och steg för steg så införde man det här med köp och sälj då inom det som kallas för banverket på den tiden. Och sen la man ut jobben på externa aktörer och så vidare och så vidare. Och till slut så har man ju också gjort ett bolag av gamla banverkets produktionsavdelning. Och det här skröt banverket länge med att det här skapade Europas mest effektiva banunderhåll. Därför man hade då ett diagram i sina årsrapporter som visade hur trafiken hade ökat med 10% på svenska järnvägen. Men de direkta underhållskostnaderna hade sjunkit med nästan lika mycket. Och följaktligen så var vi då bäst i Europa på det här med att med hjälp av konkurrensutsättning och marknadskrafter så hade man fått mycket, mycket effektivare banunderhåll. Sen i en lite senare rapport från det som då nu heter Trafikverket så skrev man bekymrat om de indirekta underhållskostnaderna. Under samma 7-årsperiod så steg de med 134%. Och vad handlar det om? Jo, det var helt enkelt så att man avskedade ganska många banarbetare. Alltså färre gubbar som det ofta är då var ute i spåren och gjorde vad som behövde göras för att hålla järnvägen igång. Men fler och fler satt på kontoren och räknade på kontrakt och tvistade om fakturer och annat sånt där. Så att, och det skriver man uttryckligen att det här är då en kostnader som bara ökar och ökar. Så att istället för mindre byråkrati så fick man mer byråkrati genom de här marknadskrafterna. Så att, när det gäller järnvägen då så menar jag att ett återförstatligande av järnvägen är en nödvändig men inte tillräcklig förutsättning för att man ska få en fungerande järnvägssystem. Och samma sak som jag ser inom sjukvården och på andra områden är också så att man måste slänga ut de här bort med marknadsmekanismerna och återupprätta de här offentliga monopolen som man har haft. Då finns det möjligheter inom ramen för dem att flytta fram positionerna då när det gäller arbetsmiljö och även möjligheter att tjäna kunderna på, eller vad jag säger, brukarna heter det, på bästa sätt. Men sen kan man diskutera också möjligheterna att, det är en helt annan samhällsordning, för det är ju egentligen det handlar om. Det är ju, ska vi ha en samhällsordning där kontraktet, bytesvärdet, vinsten är det som driver samhällsutvecklingen, eller ska vi ha en samhällsordning där det är behoven då som styr och ställer? Ja, det var ju verkligen, det är ju rätt in på kärnan. Alltså om vi är kontrollerade av vinsten av vår produkt eller om det är faktiskt vår nytta av produkten som är det, liksom det grundläggande i det. Återigen, jag vill uppmana till frågor, men även lösningar och påpekanden, inlägg kan man väl säga. Här har vi en fråga. Skulle vi få då ha någon som är springare? Någon som sitter någon rast. Här kommer en fråga. Jag gillar din avkörning. Jag tänkte fråga om begreppet prekariatet, om du ser, är detta användbart begrepp och så då, finns det någonstans i så fall i Sverige, vilka yrkesområden finns då? Hur kan man organisera prekariatet? Vill du ta den på en gång? Ja, alltså det finns ju en teori som försöker se prekariatet som en slags ny klass som skiljer sig från de som har fast jobb och så. Och jag delar inte det synsättet, utan som jag förklarade tidigare så menar jag på att det finns ett intimt samband mellan de som då har fasta jobb till exempel inom industri men också i servicesektorn och den här
förslummade låglönesektorn som vi har utanför. Det är inget nytt, menar jag, i kapitalismens utveckling att man har den här typen av industriell reservarmé som man kan använda sig av. Det finns, det har ju nu katalys, den här fackligt finansierade tankesmedjan har ju drivit ett projekt nu som man kan kalla för klassanalys med katalys. Och där kommer nu på måndag så ska vi presentera, har jag skrivit en rapport som då mycket handlar om det vi har pratat om ikväll, men sen är det en forskare från Göteborg som har skrivit en rapport som just handlar om de här behovsanställningar och utbredningen av det i Sverige på senare tid. Och en av hans teser är just att det här är inte något radikalt nytt och något som skiljer ut den här gruppen från resten av arbetarklassen, utan det är en del av arbetarklassen fast mer utsatt på många sätt. Det som kan vara intressant här när man tittar på det här, det är ju ursäkta, ett kort inlägg. Ja. Just ordet kan vara väldigt så komplext. En kort beskrivning kanske. Ja, prekariat, det är prekär, det är alltså utsatt, så att det är ju liksom den mest utsatta delen av de som jobbar eller är arbetslösa och så vidare. Så det är det som är förklaring till det här begreppet. Men sen finns ju alltså en man som heter Guy Standing som har lanserat det här begreppet som kopplat till en viss teori, så att säga. Så man kan ju prata om ett prekariat i den meningen att vi har väldigt utsatta delar av arbetarklassen. Vi har en förslummad låglönesektor. Taxibranschen är ju ett sådant exempel. Men som sagt, jag menar att det här är inte något nytt och det är inte något som skiljer sig från arbetarklassen. Då. Men däremot är det ju en speciell situation då man tar taxibranschen de har ju, det är ju intressant att både taxiförare i Stockholm men även på Uber i London till exempel och även i USA så har de ju försökt att börja organisera sig fackligt trots att många av de här inte ens är formellt fackligt anslutna, de som kör de här taxibilarna. Så att de har ju, i Sverige har de gjort försök att organisera sig och stå emot försämringar av löner och ersättningar och så. Och det där är ju egentligen inte heller något nytt, utan ser man historiskt sett på det i mycket av arbetarrörelsens uppsving i USA på 30-talet baserar sig på de mest utsatta delarna av arbetarklassen. Alltså nyanlända invandrare som hade de här hårdaste jobben då på bilfabriken och så. Även arbetslösa organiserade sig i USA på 30-talet och så. Så att det finns ju, om för fackliga aktivister och fackliga organisationer så finns ju en möjlighet och en skyldighet att försöka verka och organisera de här grupperna. Men då måste man ju bryta sig ur det här överspelade samförståndstänkandet. Va? Ja, vi... Hej. Gunnar Westin heter jag. Från Seko Stockholm och från Seko Postgrupp Stockholm också. Tyckte det var kul att du tog upp, Mikael, det här exemplet med de här små kuverten som finns sorterade som kom ut på kontoren. Det ledde till en hel del arbetsmiljömässigt rätt svårhanterliga konsekvenser för de delar som försökte göra det här fullt ut. Att vi hade ju liksom, på måndagar hade vi dels ofta ganska tung reklam, sen ett antal paket som man inte kan liksom få in i det här huvudsakliga flödet utan som man måste ha vid sidan om redan där. Plus att då posten delades, den övriga posten, den vanliga posten så att säga, delades in i två ytterligare flöden då eftersom man inte skulle justera in de här små breven i det här gemensamma postflödet. Det blev ett flöde för mycket att hantera och jag känner igen mig mycket den beskrivningen att det var väldigt svårt att hantera och
Samtidigt så fanns det ju många exempel på kontor, alltså utdelningskontor, där man inte följde det här. Nej, just det. Och där man struntade i det, där brevbärarna sa ifrån på kontoren. Så det här funkar ju inte, det är bara utbotad runt. Och ibland hade vi ju chefer som insisterade på att man skulle pröva. Man märkte ganska snabbt att det drev upp övertiden väldigt mycket. Och ganska snart så hamnade vi i en situation där man genomförde någon sorts anpassad variant av det här, apropå hur man kan göra motstånd då, så att säga. Där brevbärarna gjorde som chefen sa att man skulle göra de dagar man inte hade reklam. För då gick det ganska bra. Och då kunde man faktiskt vinna tid på det. Så då kunde vi vända det till vår fördel. Medan de här andra dagarna så gjorde man det inte. På vissa kontor så agerade man och gjorde såna här arbetsskadeanmälningar och liksom klagade på att man fick ont i handleder och sådär. Så att det blev en skyddsfråga liksom, och då kunde man få in lokala undantag. Men ett tag så hade vi en ganska rolig situation, och det var så att de här mellancheferna, de kunde inte driva den här linjen till fullbrut på kontoren, men de vågade inte säga uppåt till nästa chef att man gjorde avsteg från det här. För påbudet uppifrån var så skarpt att det här ska testas, och minsta möjliga period vi får liksom prova det här innan vi gör några avsteg. Det är ett halvår. Det tar ett tag innan det sätter sig och så vidare. Men det där märkte man efter en vecka att det skulle funka på många ställen. Och det där resulterade att vi fackligt, vi visste ju om att de lokala cheferna släppte igenom det vi ville lokalt, samtidigt som vi ville kritisera det här systemet. Och då mötte vi en motpart som inte fick sanningen från sina underchefer, som sa att vi testar det här överallt nu. Och vi bara, men vänta nu, vi vet att man kör det här på 3 kontor av 9. På 6 gör man det inte alls, eller bara delvis på 2. Sådär, liksom. Det kunde inte vi riktigt, fackligt dilemma kan man kalla det. Men också ett bra exempel på att det går att göra motstånd. Jag tror att det där är en erfarenhet som visar hur viktigt det är också att anställa, särskilt om man är utspridda på många enheter, att man pratar med varandra och delar med sig av erfarenheter om hur man kan vända saker till sin fördel och sådär. Ofta behöver man bara vara lite kreativ, tänker jag. Vill du ha någon kommentar på det? Ja, gärna. Jo, det där är ju klassiskt. Det finns även akademiskt studerat här. Jag tror det var på 40-talet eller mellan 50-talet var det nog, så var det en amerikansk sociolog som djärvt nog tog anställning på någon stor fabrik i USA för att kolla hur det fungerade nere på golvet. Och han upptäckte ju genast precis det här, att de här cheferna där uppe, de hade ju, det var ju sån här militärisk ordergång, alltså de bestämde att så här skulle det se ut, och så kom ju besluten steg för steg då ner på golvet. Men det han upptäckte var att ner på golvet så struntar de ju ofta i vad de här höga cheferna hade bestämt. Därför att baserna längst ner, de visste att om de insisterade på att de skulle, när de skulle hämta ut sina verktyg, att de skulle skriva ansökan i 3 exemplar på papper, så då skulle liksom produktionen falla ihop. Så det här visar ju att när man har en situation när kollektiven är svaga och cheferna kan få igenom sina system, så är de funktionellt sett skadliga, så du får den här systematiska dumheten. Och det där är ju övertydligt i den här privatiserade delen av offentliga sektorn i Sverige. Järnvägen är ett exempel. Ett annat exempel som jag har studerat är snöröjningen. Ni vet hur det var 2012 när det plötsligt började snöa mitt i vintern, så var det ju totalt kaos runt om i stan, särskilt i söderort. Va? Och då hade man ju alltså, Peab hade kontrakter på det här. Peab känner ni till från byggbranschen, har jag känt. Ja. Men de hade ju inga snöröjare. Utan Peab fick kontraktet och sen la man ute på entreprenad till andra bolag. Så bland annat hade man då anlitat en firma från Nyköping, som skulle ha ploga i där vi bor då, i Skarpnäck, Bagarmossen och så. Och de hade ju erfarenhet att ploga landsväg. De hade stora maskiner för att ploga landsväg, men de hade inga maskiner för att ploga trottoarer.
till exempel. Och de hade ju noll lokal kunskap, alltså kände inte området. Så att de gamla snöröjarna som hade jobbat förut, som visste vad, hur man skulle tackla varje gångväg, och som visste en sån sak som att man inte får snö på övergångsställena och såna här saker. De var ju borta. Det var bara de här killarna från Nyköping. Och de hade ju lagt ett bud som var så lågt så att ja, de var underbemannade alltihopa. Så det blev totalt kaos då. Men grejen är ju att alltså, nere på golven så blir det, dels blir det kaos. Man kan inte göra ett bra jobb. Och dels så blir det alla de här andrummen som jag pratar om försvinner. Va? Jag pratar med en arbetsledare som hade jobbat på PEB. Han sa ju liksom, ja, men förut så kunde man ju ha killar som, eller som han uttryckte, som stod och hängde på spadskaft, va? Men idag finns inget utrymme för dem längre. Och det tyckte han, men det är ju synd, va? Men människor är lite olika. En del gillar att stå och snacka och grejer, men de bidrar också till glädjen och nöjet att gå till jobbet, va? Att man har någon att slänga käft med och sådär. Alla människor ligger inte på toppen på ackord. Så de försvinner, plus att det blir inget bra jobb gjort, va? Men kostnaden för snöröjningen i Stockholm minskar inte. Utan den försvinner ju då led för led, PEB och så vidare och så vidare. Jag pratade med en vd som var på ett av de här transportföretagen som brukade lägga anbud på jobb inom snöröjning, och sa att det finns inga pengar att hämta där. Det enda vettiga, sa han, det var att återta det här i kommunal regi. Punkt. Mycket bra inlägg. Nu har vi ingen som har ryckt upp handen, så jag passar på att framföra ett inlägg här. Jo, just det här ämnet som du snackade om, offentlig upphandling. Det tror jag är en väg fram nu. Alltså delvis att det borde vara en valfråga som är stor och som har kraft. Och det är en fråga för fackliga och fackliga att lyfta fram. Vi som är i produktion, som ser hur det blir med de här offentliga upphandlingar. När anbuden är låga och det är den lägsta som ska vinna den. Ja, men hur blir det sen då? Kolla det för subgubbarna till exempel. Vi ser i många liksom... i fastighets- lokalvårdsbranschen liksom. Vi ser många städer som ligger under lönen på kommunala avtal. För att, ja, men det var den billigaste som fick jobbet. Och den anbuden går inte ihop med kollektivavtalet. Och det är en viktig fråga att driva. Jag vet att Byggnads i Gävle gjorde en jävligt bra grej och sa det så här, att nu ska det vara... och de tröck på Socialdemokraterna, Vänstern och majoriteten här. Och så nu ska det ska vara kollektivavtal i offentliga upphandlingar. Det ska liksom med. Och där någonstans tror jag man måste resonera. För nu, det har varit väldigt mycket så att, ja, men vad ska EU säga? Nu vi blir ju stämda. Ja, men kom då. Eller? Ja, det är det. Perfekt. Kom då, stäm oss då. Vilken opinion skulle det ge för EU då? Alltså, har vi inte en hel liksom hela branschen att vinna med att lyfta den här frågan? Det tror jag. För det, facklig organisering blir väldigt svårt när det är så pressat som det är, och folk är rädda att gå till jobbet och liksom allt nivån är under avtal och man får inte snacka med facken av chefen och såna grejer. Det blir liksom inget bra. Så vägen fram tror jag är här att vi, alltså de, jag öppnar liksom för de fackliga som vill att föra en diskussion om så här, hur ska vi se till att offentliga upphandlingar, att de direktiven blir så att man får löner och leva på kollektivavtalsenliga löner. För det måste liksom med och det måste verkställas. Politiker ska inte tro att de kan göra vilka jävla låga bud som helst och sen ska facket bara kolla upp det som om vi vore en institution. Så det är vi ju inte liksom på det sättet. Utan vi kämpar ju för de som är medlemmar och som hör av sig liksom lite grann. Och så är vi på uppsikri och tar fram ärendet. Men vi har inte så mycket mer resurser än så. Kanske. Så det här måste ju vara en fråga som våra politiska företrädare måste ta tag i. Som vi måste tvinga dem att ta tag i. Och det kan vi bara göra tillsammans. Det är ingen annan som kommer driva den här frågan åt oss. Men jag skulle vilja liksom ställa frågan till dig, Micke. Hur
Hur tycker du att vägen framåt får få schyssta offentliga upphandlingar? Har du någon liksom tanke om det? Och gärna vad andra här inne tycker om vad vägen till det är också. Och sen också att vi har det här, att liksom vinner vi det här, kan vi vinna det här att de offentliga upphandlingarna blir schyssta? Och vi liksom kan komma ut på arbetsplatsen och liksom organisera också. Det vore väldigt bra att lyfta fram att det är facket som förändrar. Det behövs. Alltså, jag tror det viktiga är att förstå att förutsättningen för att det här upphandlingssystemen och konkurrensutsättningen ska fungera, det är att man har svaga fackföreningar nere på golven och ute i taxibilarna och så. Så att grundförutsättningen för att vända det hela, det är att man organiserar kollektiven i arbetet. Sen är jag helt överens med dig att man måste också attackera hela tanken på det här med offentliga upphandlingar och konkurrensutsättningar och det ena och det andra. Och huvudlinjen menar jag bör vara att man ska återta det här i offentlig regi, därför att då får man ett mer rationellt system med planering och samordning fungerar på ett helt annat sätt. Och man ska akta sig, tror jag, för att lita på att våra politiker kommer att greja det här. Det vet jag ju från järnvägen. Alltså där 2011 så fanns det majoritet i riksdagen för att återta banunderhållet i statlig regi. Det var under Juholts tid som partiordförande i Socialdemokraterna. När Stefan Löfven tog över så fegade Socialdemokraterna ur. Och man sa att vi kräver en utredning av den sittande borgerliga regeringen i den här frågan. Vilket man gjorde då från trafikutskottet. Och så man bollade över hela till den borgerliga regeringen, som i sin tur bollade över det till Gunnar Malm på Trafikverket. Alltså en av de mest entusiastiska förespråkarna för det här marknadssystemen inom järnvägen. Och han skickade tillbaka ett utlåtande till regeringen som gick ut på att det fungerar, han menar på att det fungerar i alla fall inte sämre än förut nu i banunderhållet, och vi måste ge marknadskrafterna tid att visa sitt rätta ansikte. Regeringen skärpte formuleringen och sa att det fungerar visst bättre än vad det fungerar tidigare inom banunderhållet. Och man alltså gjorde i princip up yours till trafikutskottet och sa att vi kommer inte att göra någonting åt det här. Och vad gjorde trafikutskottet då? Jo, man bollade tillbaka till regeringen än en gång och krävde en ny utredning. Och jag pratade med folk i trafikutskottet, och då hade de av Socialdemokraterna fått veta att det här var ett smart sätt att tackla frågan, därför att då kunde man bolla över den här heta potatisen till borgarna inför det valet som var då. Och då skulle det här liksom bli en valfråga, och sen skulle man då lova att om vi vinner valet så kommer vi att återta banunderhållet i statlig regi. Sen vann man valet och sen strök man det här löftet. Nu så har man tillsatt en ny utredning som då lovar om att det ska hända någonting efter nästa val. Så alltså att man återigen så lanserar man det här som en valfråga. Och jag tror inte på det här spelet. Utan ska det hända någonting så måste man... Det finns ju alltså ett oerhört missnöje, en vrede och en sorg bland de som jobbar ute på banan med den utveckling som är. Att arbetsvillkoren blir sämre och att de inte får göra ett bra jobb. Och det finns en ilska bland de som åker på tågen att det inte funkar, man blir sittande på tågen. Och man liksom på något sätt kan förena de här två krafterna. Och det är samma sak med sjukvården. Alltså, de som jobbar är nedslitna och förbannade över utvecklingen och slutar. Och patienterna är ju inte heller glada över den här utvecklingen. Om man på något sätt kan förena det fackliga kollektivet med brukarna, så tror jag att man skulle vara bra. Och det där behöver man spåna på metoder för det. Mm. Vet du någon som vill ställa en fråga? Ja, därför jag tog mycket. Yes. Ja. Ja.
Ja, hej. Vi har en där också. Det var ju inte direkt de unga byggarna som arrangerade här, snarare de där jävligt gamla byggarna. Bara vad det gäller frågan som jag hade nyss, den 22 februari, det är inte långt borta, då kommer den fjärde utredningen som beskriver, från byggbranschens sida, som beskriver arbetskraftskostnaderna, kostnader överhuvudtaget för offentliga entreprenader. Om det är en väldigt lysande idé. Och det är en gammal kändis för oss i byggbranschen, Ingmar Dahlqvist, som jobbar på byggnadsarbetarna, som har med att göra den här rapporten. Den släpps då den 22, så gå in på Arena Idé, för det är Arena-bolagen av någon anledning som har stått med pengarna bakom det här. Men gå in där, för det är en rapport släppt på morgonen, och Ingmar Dahlqvist har varit med om första av de rapporterna också. Jag tror att den blir väldigt, väldigt bra. Det jag skulle vilja återknyta till, Mikael, det är ju den här nya situationen som vi har på arbetsmarknaden. Vi har ju någonting helt nytt inom byggbranschen som väl har funnits i andra branscher. Tillfälliga anställningar, det är ju ingenting som har tillhört våran bransch på väldigt, väldigt länge. Men plötsligt då så är ju bemanningsanställda en stor del av den arbetsstyrka som finns ute på byggena. De stora bolagen, ett av dem jobbar jag i, har ju en ständigt sjunkande basnivå. För varje konjunkturnedgång så, om man sparkar folk så är man ju färre och färre anställda de stora bolagen. Och man liksom kapar inte bara topparna, utan man kapar verksamheten i stor del med bemanningsanställda. Eller ännu värre, det nya tilltaget att man försöker tvinga folk att bli egen anställda, eller egna företagare, alltså F-skattare. Facken har ju någon slags historisk uppgift och har haft det under lång tid. Vad tycker du är vår nya historiska uppgift som fackliga att ta tag i de här frågorna? Det skulle vara kul att höra. Dels vad du tycker om bemanningsanställda och påtvingar F-skatt, men vad borde vi göra? Det är egentligen det intressanta i alla frågor. Vad borde vi göra som borde vara med och påverka? Ja, som sagt, det här är inte heller något nytt. Min morfar jobbade ju i skogen då på 20-talet, och då la man ju ut skifterna då, alltså Viftavarv som hade skogarna runt Hammerdal där min morfar växte upp. De la ju ut skogsskifterna på anbud, och så var det någon bonde då som, den som la lägsta budet fick ju naturligtvis de här skifterna, och sen lejde han då lokala småbrukare och torpare då för att stå för själva jobbet. Och det var ju inga fasta anställningar eller någonting där det handlade om. Och ja, de fick ju helt enkelt, vad de gjorde var ju att de organiserade sig och kom överens om att det här ska vara betalningen för timmedrivningen, det här ska vara betalningen för flottningen, och ingen ska gå under det här. Och det blev ju strid på kniven till att börja med, därför att en del av de som jobbade var ju bondsöner som hade maten hemma och så de var inte med på de här blockaderna och på de här strejkerna, och så ja, det blev slagsmål med cykelkedjor och knogjärn och det ena med det andra, och stenkastning mot strejkbrytare, och det gick ganska hårt till. Men det var ju den vägen man var tvungen att gå. När man väl hade lyckats sen få ordning och reda på det här, så då var inte den här modellen intressant för skogsbolagen längre, utan då blev de istället fast anställda, och man började mekanisera produktionen då med motorsågar och allt möjligt sånt där. Så att man kan säga också att det fackliga framstegen var också drivande i den tekniska utvecklingen. Det där är rätt intressant på många sätt. Så att det var ju grunden till att man lyckades vända, var ju att man facklig organisering, facklig kamp. Och cykelkedjor. Och cykelkedjor, ja, precis. Nej, så att i grunden är det ju samma problematik man har, fast jag menar, som exemplet med de här, det var Uber Eats i, alltså de sådana här varubud som restauranger, man beställer en pizza och sen så kommer via Uber Eats, och så cyklar de iväg till restaurangen och har en stor låda på ryggen, och så stoppar man i pizzan där, och så kommer de cyklande med den hem till dig liksom. Och de hade jättedåligt betalt, och så sänkte ersättningarna på de här körningarna, och då tänkte jag, nu fan måste vi göra någonting åt det här. Men hur får vi kontakt med de andra? Det var ju bara Uber som visste vilka som körde.
Och då kom de på den smarta idén att de själva började beställa pizzor från Iberits. Så då kom det ju andra cykelbud till dem, och sen så informerade de att nu ska vi strejka det datumet och så. Och det gjorde de också. Så att det går att utveckla metoder även i de här mest förslummade delarna av arbetsmarknaden. Men sen tror jag, politiskt så bör man också ha som målsättning att förbjuda privata arbetsförmedlingar som man länge hade i Sverige. Det var inte tillåtet med privat arbetsförmedling som bemanningsbolagen då är. Så den typen av krav bör man ju resa politiskt. Men det går inte att börja där, utan det måste börja med en organisering kollektivt så att det finns det här trycket underifrån. Det var det som ledde till de reformer som vi hade under 1900-talet. Det var ju att det fanns det här trycket underifrån. Ja, hej. Göran Gustafsson heter jag och jag har ju tillhört verkstadsindustrin i halva mitt yrkesliv och sjukvården i den andra halvan. Det är 50 år snart. Men jag ser många gemensamma nämnare. Alltså, det du talar om, lean production och managed by stress, det finns ju hos oss också. Och jag skulle vilja tillägga managed by fear. För att det är en ständigt krympande möjlighet för oss att göra oss till tals när det gäller förändringar, paradigmskiften som det heter inom vården. Jag jobbar ju inom psykiatrin och sett hur socialpsykiatri och arbetsmiljöterapi har övergått till korridorvård och pillutdelning och så vidare. Och idag så är det så här på en arbetsplats att chefen kan sätta upp en affisch på sin dörr där det står: på den här arbetsplatsen gnäller inte. Det är liksom den, om man ska framföra då klagomål och så vidare, så ska man rätta sig efter det. Och det finns ju alltså ett arbetspass. Möjligen kanske vi är en tredjedel då utbildade, erfarna på plats för det. Men man räknar huvud. Ja, men ni är ju bemannade. Vad gnäller ni om? Alltså det här är en ständig spiral nedåt vad gäller kontinuitet, vad gäller kvalitet och ur alla aspekter. Men jag undrar vad du har för mer vittnesbörd än vad jag kan åstadkomma. Men alltså det är ju så genomgående, oavsett vilken del av arbetsmarknaden vi studerar, så finns det här anammat och applicerat. Vad ska vi göra åt det här? Vi vill ha ett gott råd. Jag vet inte om vi ska... Kan ta till. Ja, jag tror det. Jag börjar avrunda. Ja. Francis Torosfolk heter jag. För att anknyta till det här som Göran var inne på, det som Steffi var inne på. Egentligen är det så orimligt att vi låter en sån där affisch sitta uppe. Eller hur? Egentligen. Eller att vi låter byggföretaget ta in bemanningsanställda igen när det har varit borta länge. Va? Alltså, det är ju så att vi på något sätt bundna av att det här tron att vi har en svensk modell och arbetsfred. Fast det är ju faktiskt inte arbetsfred när arbetsgivare kan bete sig på de här sätten. De har gjort det i ganska många år. Ganska alltså, aggressivt kapar åt sig och kapar bort sånt som jag kämpat oss till under årens lopp. Så att det är sånt backar och backar. Och de bryr sig inte om att respektera någon arbetsfred. Det borde man ju fokusera mycket mer på. Därför att jag tror inte att vi kommer att kunna vara en maktfaktor i samhället om vi inte ens kan vara på våra egna arbetsplatser. Där är det som jag jobbar.
Och jag menar, att reagera direkt på sådana saker som händer. Inte ens i hamnen, inte ens i hamnfyrans gubbar törs göra någonting idag när 8 äldre arbetare blir omplacerade till arbetsuppgifter med lägre löner och sådär, som uppenbara trakasserier och sådär. Så att jag tror att vi kan inte bara liksom gå den här övre vägen. Jag träffade undersköterskor som jobbat på privat vårdboende. Och det var jävligt stressigt och besvärligt på många sätt. Och de klagade över att de skulle skära ner på tiden så att de skulle vara svårt att hinna duscha gamlingarna. Så sa chefen att jag duschar upp 5 minuter och sånt där. Ja, det blev faktiskt byte där. Det blev en kommunalt istället då. Och det blev värre. Alltså vi måste ha klart för oss det. Det är klart att vi ska slåss för att vi får bort att de offentliga verksamheterna kommer tillbaka i offentlig regi. Men det räcker inte om vi kryper. Och därför tror jag att vi måste börja i den ändan också samtidigt. Jag vet inte hur du ser på det, Mikael, men jag tror att folkrörelse på arbetsplatsen måste vi få igen. Annars, alltså, de som sitter högre upp, det är bara en chimär. Alltså, deras styrka finns inte annars. Därför att till exempel vad som står i kollektivavtal, det spelar ingen jävla roll om de på golvet inte känner till vad som står där eller inte vågar stå upp för det. Eller inte törsta för att de vet att det blir så jävla hårt nedslagna. Så ja, vi måste börja underifrån också. Tycker jag. Det får gärna säga emot. Väldigt berikat inlägg. Okej, jag heter Tom Strömbäck och är lite äldre byggare, kan man säga. De sista åren så tycker jag är väldigt bra när jag har tagit upp här, för det är på sådana här som man känner igen i vardagen. Det är inte så här intellektuell diskussion, utan det är om konkreta förhållanden. Och det jag märkte på sista tiden var ju det att arbetsgivarna kör ju över alla lagar och förordningar som finns rakt av varandra, alltså med medbestämmande grupper och arbetsskydd och sånt där. Så att där tror jag att vi måste liksom börja prata med varandra, att hålla ihop. Skit i alla politiska motsättningar, du är kommunist och du är socialdemokrat eller vad du kan skilja på. Håll ihop det, alltså, som arbetarklassen. Vi måste kämpa för våran klass. Va? Att vi får behålla de rättigheter som du sa, vi har kämpat oss till. Va? Och att att de inte tar bort allting ifrån oss, utan att vi, alltså, om vi istället börjar ställa krav nu, va? Vi vill inte ha det så här, vi vill ha ett annat samhälle. Om de inte lyssnar på vad vi säger, ja, då får vi ta till den politiska strejken. För vi behöver inte använda vapen, vi har bästa vapen vi har i rumpan. Va? Det är bara att sätta oss ner, då kan vi få igenom våra krav. Tack så mycket. Innan du avrundar då, och om det är någon fler som vill komma in så kan vi ta någon sista så. Men jag har en annan inlägg i det här också. För att du blev det lite som att jag menar att nu ska vi kämpa på offentliga upphandlingar och så ska det lösa allt. Anledningen till att jag kom på det är för att så här, jag jobbade på Malå Skandinavia på ett företag under Piab då. Som har grymma fackliga representanter och som hjälpte oss väldigt mycket när vi var på det bygget. Vi hade jävligt dåliga löner och vi hade bemanningsföretag som splittrade liksom mer än halva styrkan och de pressade oss som fan liksom. Och vi fick inte vara med i facket och sådana här grejer. Det spelade ju in och det var med på TV och sådana grejer. Så att det fick han ångra sen. Men en nyckel i det där blev just det här att alltså det var en sån jävla tryck, va? Det här var innan TV och allt det här, va? Men att
vi sa så här, alltså vi jobbar inte längre, vi kommer se upp oss allihopa om du inte sparkar den här jävla idioten i den här bemanningsföretagen. Och då blir det liksom, och då snackar vi ihop oss och vi sa så här till varandra, vad fan ska vi jobba med? När vi säger upp oss härifrån då. Vi kör bara så här riv och byggs där. Vi har ju fan ingen annan film. Och så. Men det var liksom i alla fall modigt. Det var lite kanske pokerspel. Alltså. Men, och då fick vi med oss honom. Men det var så här. Ja, alltså det här avtalet är ju jävligt dyrt. Jag vill ju liksom betala. Men vi sitter på ett jävla dåligt avtal. Det går inte runt. Och då fick vi till det att en ombudsman då från Byggnads kom och pratade med Fev och sa, men kolla, hur tänkte ni här? Det här går ju inte, alltså när ni betalar så här på den här upphandlingen ni har gjort, kan de inte betala schyssta löner. Och då fick vi höja faktureringen, firman fick höja faktureringen, vi fick avtalsenliga löner, bemanningsföretaget försvann och många gick med i facket. Och det är ju den tanken som jag menar att vi måste också kunna ge förutsättningar för folk att vinna strid. För annars är det ju många firmor som bara lägger ner när man vill höja till avtalsnivå, eftersom att man har fastnat i en så jävla dålig upphandling att man inte kan följa det. Och det är en viktig väg att gå. Det var en förtydligning att det hör ihop liksom. Och det var från arbetsplatskamp som vi fick inspirationen till att kämpa för det här. På liksom nationell nivå kanske, men börja med lokala upphandlingar. Där man faktiskt kan gå och besöka arbetsplatserna som facklig företrädare och kanske samla arbeten och berätta vad som håller på att hända och så där. Ja. Jag får väl äran att ställa den sista frågan när vi börjar avrunda nu, om det inte är någon som har något väldigt brådskande. Men i enkelhet, vad tror du? Vad är ditt vassaste råd i vår möjlighet för ett bättre arbetsliv helt enkelt? Ja, alltså egentligen är det inte jag som ska tala om det, utan det bygger på erfarenheter som man gör lokalt. Va? Men grunden är ju som du sa här, som Francis var inne på, det är att man snackar ihop sig på golvet. Det var ju det att ni snackade ihop er där som gjorde att det hände någonting med upphandlingen och faktureringen. Det byggde ju på att ni hade tagit strid fackligt. Va? Det finns ju, bara avslutningsvis, så finns ju en väldigt bra slags manual för hur man gör på erfarenhetsutbyte, som är en bokserie som heter, eller häfte kan man säga, som heter, vad heter det, Folkrörelse på arbetsplatsen är väl ett samlingsnamnet för det där. Och sen är det fyra böcker som det är berättelser, de som från olika håll där, alltså folk som har varit med om den här typen av strider på olika arbetsplatser, hur man har gått tillväga, vilka erfarenheter man har gjort, vilka misstag man har gjort och så vidare. Så att det är en bra början att titta där och se vad man kan göra på sin egen arbetsplats. Ja, det var välvalda sista ord. Organisering vill jag tro att vi... Ja, nej, men det var fantastiskt. Då vill jag tacka så jättemycket Mikael Nyberg att du kom hit idag och ställde upp på massa jobbiga frågor och sådär. Vi får lov att... Jobbfrågor. Tack så jättemycket. Och vi tackar våra tittare såklart. Och vi tackar restaurang Cirkeln här på ABF-huset i Stockholm. Och vi tackar Seko Stockholm och Unga Byggare. Tack och god kväll. Och det finns böcker, du kan få låna, det finns böcker och så finns det självfallet böcker om man är intresserad.